Animeringar bör du ta det ganska lugnt med. För risken är väldigt stor att animeringarna stör dina åhörare mer än vad de hjälper till. Men ibland så kan det vara en bra idé att använda animeringar. Till exempel om du har en punktlista där du vill att punkterna ska komma fram en i taget efterhand som du pratar om dem. Nu har jag en väldigt kort punktlista här så den är väl egentligen lite onödig att animera. Men jag ska ändå använda den för att visa hur det går till. Om jag vill animera någonting så markerar jag det objekt som ska animeras genom att klicka på det. Och sen så går jag in på fliken animeringar. Och på fliken animeringar så kan man helt enkelt föra muspekaren över de olika alternativen om man vill se dem. Och det finns också en neråtpil här för det finns många fler animeringar än de som syns. Och allra längst ner här så hittar jag även fler ingångseffekter. Och här vet jag att här ligger en av mina favoritanimeringar som heter Spetsig in. Så jag tar och markerar den och så väljer jag den. De flesta animeringar har också olika alternativ som du kan välja mellan. Och när det gäller just den här Spetsig in så kan man välja varifrån ens text ska komma. Jag vill att den ska komma nerifrån. Och man kan välja om den ska komma som ett objekt eller med all text samtidigt eller om den ska komma efter stycke, det vill säga varje punkt för sig. Så, då är den klar. Om jag nu vill se min animering igen så går det bra att klicka här uppe där det står förhandsgranska. Och sen är det så här att grundinställningen för animeringar i PowerPoint är att animeringarna visas vid klickning heter det. Det vill säga för att nu texten ska komma fram när jag kör det på riktigt så behöver jag klicka eller trycka på tangent på tangentbordet för att nästa mening ska komma fram. Jag ska visa hur det ser ut. Sådär. Och det är ju faktiskt rätt så bra att det är så när det gäller punkter som jag ska prata om. För då kan jag prata färdigt om första punkten och när jag sen vill prata om nästa punkt så klickar jag eller trycker framåt på tangentbordet. Och så trycker jag fram nästa punkt så att jag kan prata om den. En annan effekt som går att göra i PowerPoint är övergångar mellan bilder. Och det ligger på fliken här bredvid. Och övergångar, animeringarna de är så att säga inom en bild. Men övergångarna de är mellan bilder. Och löjligt nog så är det så att de inte så snällt visar sig när man för muspekaren över dem. Utan jag får klicka för att se hur en övergång ser ut. Och då är det ju alltså så att när jag klickar för att visa en övergång så är det också så att då läggs den faktiskt till på den bilden. Så att om jag har klickat mig igenom och testat lite olika övergångar så bör jag sen klicka på ingen för att ta bort den övergången jag hade gjort. Men om jag hittar en övergång som jag gillar så kan jag välja den. Och sen precis som med animeringarna så finns det då alternativ från vilken sida saker och ting ska komma. Och om jag nu vill att den ska användas på alla bilder så klickar jag här på Använd för alla. Och när jag nu kör min presentation så kommer den alltså att se ut på det här viset. Det är väldigt lätt att få för mycket övergångar och animeringar. Jag brukar alltid falla i den fällan. För jag hittar någonting som jag tycker är snyggt. Och så lägger jag på det och sen när jag väl presenterar så vill jag nästan funka genom jorden när jag själv ser hur väldigt mycket det blir när man visar animeringarna och övergångarna på en stor duk. Så fundera igenom noga innan om du verkligen vill använda dem. Och titta igenom din presentation flera gånger så att du liksom känner efter om du tror att du vill ha den animeringen där. Och vill man plocka bort en övergång så är det bara att klicka på ingen och sen så klicka på använd för alla så är alla övergångar borta. Men kom ihåg den här använd för alla också för att annars så tar man bara bort det från den aktuella bilden. Ha det så kul med animera övergångar, så roligt är det. Det ska jag inte sticka under stol med.